Varmt välkomna till den här 40 minuterna av att komma hem till dig själv. Du behöver egentligen inte ha någonting. Om du är på kontoret så går det jättebra och var kreativ, anpassa. Ligger du kvar i sängen så går det också jättebra. Är du ute och går? Så det viktigaste är att du hedrar dina behov och dina förutsättningar i detta nu. Och med det sagt så tänkte jag dyka rakt in i andetaget. Så var du än befinner dig kan du antingen sätta dig bekvämt, om det är med korslagda ben. Jag älskar att sitta på golvet, men någonstans där det känns bekvämt för dig att landa in. Och lägg händerna någonstans på kroppen där det känns tryggt för dig. Om det är okej att sluta ögonen så är du varmt välkommen att göra det. Och börja uppmärksamma ditt andetag. Luta dig tillbaka mot dig själv. Och ibland kanske man kan lägga en hand på huvudet och säga I got this. Du kan ta baksätet just nu, hjärnan. Och så ska vi låta kroppen få ta lite mer plats. Så ofta som vi är hjärnor och vandrar runt på pinnar istället för hela fysiska varelser. Och kanske du vill andas ut genom munnen någon gång och fladdra med läpparna. Släppa taget lite runt käkarna om du har pratat eller bitit ihop under natten, gnisslat tänder. Låta tungan breda ut sig i munnen och smaka smakerna. Du kan lägga märke till om andetaget känns expansivt och fritt eller om det känns kanske någonstans som att det är begränsat. Jag upplever ofta den här känslan tidigt på morgonen av att jag skulle vilja ta ett ännu större andetag in. Och att det känns som att det inte riktigt får plats. Så därför tänkte jag introducera en av mina absolut favoritövningar. Och det handlar om att öka lungkapaciteten. För det är någonting vi kan göra från dess att vi fyller 30. Så minskar lungkapaciteten drastiskt om vi inte aktivt gör någonting åt det. Så den här övningen går ut på att öka lungkapaciteten. Så du kommer ta ett djupt, djupt andetag in. Och sen kommer du hålla andan. Och när du håller andan så stretchar du kroppen. Det betyder att du rör på dig, letar efter lite mer expansion i kroppen. Och sen andas du ut och uppmärksammar. Okej, så du kan inte göra det fel, du kan inte göra några felaktiga rörelser utan det handlar mer om att vara nyfiken och leta efter var skulle jag kunna få lite mer expansion. Okej, så då kommer jag göra det 3 gånger och jag kommer pausa lite emellan varje tillfälle. Så ta ett djupt andetag in, andas ut genom munnen, andas hela vägen in, håll andan på toppen. Och stretcha. Andas in lite till. Andas ut. Och uppmärksamma det du upplever. Så nästa omgång så vill jag att du letar efter att stretchen får dig nästan att hosta. Så om det känns som att du håller på att hosta till så är det ett bra tecken. För det betyder att du har kommit åt diafragman, botten av lungorna. Och väldigt många av oss är väldigt stela där vi är begränsade. Så det är det som gör att vi inte kan ta de där djupa andetagen. Så om du nu hellre vill ligga ner eller stå upp när, eller komma över på alla 4 när du gör de här stretcharna. Så är du välkommen att göra det. Så du tar ett djupt andetag in, håller andan och stretchar. Så håller vi andan nästan så länge som vi kan. Och när du känner att du skulle kunna andas in lite till. Då suger du in lite mer luft och fortsätter att hålla andan. Så att vi verkligen packar lungorna fullt med syre. Okej. Andas ut. Andas in.
Håll andan och stretcha. Andas in lite till. Och andas ut. Uppmärksamma. Och kanske att du upplever att det är vissa stretchar, vissa rörelser som du gör som har effekt, som känner. Och sen är vissa som du gör bara för att du utforskar som inte har så stor effekt. Så leta nu tredje omgången efter de rörelser där du verkligen känner att wow, här var det stelt, här tog det emot och framförallt kopplat till lungorna då. Så tredje och sista omgången för att få de största andetaget möjligt idag. Okej, andas ut. In. Lite till. Håll. Sen in lite till. Andas in lite till. Och andas ut. Och andas vanligt. Observera andetaget. Och den här enkla övningen brukar jag starta nästan varje dag med att öka lungkapaciteten, få loss fascian, diafragman, lungorna. Så att när vi dyker lite djupare in i yogapraktiken så har vi redan de bästa förutsättningarna. Så låt oss gå in i det som vi kallar för vinyasa yoga. Och det är också det jag älskar att göra på morgonen. Därför att det är lite mer rörelse. Det är lite mer eld. Och vinyasa betyder egentligen bara ett andetag, en rörelse. Att vi synkroniserar andetaget och rörelsen. Vilket blir väldigt meditativt. För vi behöver vara närvarande. Okej. Så. Vi börjar med att sätta intentionen. Och intentionen kan vara en droppe av tacksamhet. Det kan vara en känsla som du längtar efter att känna under den här dagen. Ett tillstånd du drömmer om att få bada i den här sommaren. Och sen kan det helt enkelt vara längtan av att få vara mer närvarande och accepterande i det som är. Så intentionen är som att plantera ett frö i hjärtats bördiga jord. Och du kan inte göra det fel, för det är helt upp till dig. Men om du är sugen på att äta mangos i slutet av yogaklassen, så plantera inte citronkärnor. Okej? Okay? Svep armarna i en stor cirkel, andas in. Och plantera fröet, tanken, känslan ner mot hjärtat. Så gör det 2-3 gånger till. Du får jättegärna sluta ögonen. Och genom att synkronisera andetaget och rörelsen så för vi både tanken, känslan, intentionen hem till oss själva. Hela vägen ner till bröstet, hjärtat. Stanna sen där. Fläta samman fingertopparna. Luta dig fram, andas in. Luta dig bak, andas ut. Lyft armarna mot himlen eller taket, andas in. Och stor cirkel ut åt sidan, andas ut. Knyt händerna bakom dig, lyft hakan, andas in. Och kom tillbaka med händerna framför bröstet, andas ut. Ja, det är 2 gånger till. Luta dig fram, andas in. Luta dig bak, andas ut. Lyft upp taket, himlen, andas in.
Gå cirkel utåt sidan, andas ut. Knyt händerna bakom dig, lyft bröstet, andas in. Landa tillbaka framför bröstet, andas ut. Sista gången, andas med näsan, in. Andas ut. Andas in. Andas ut. Andas in. Andas ut. Vi möts även på alla fyra. Så i din egen takt. Ta dig ner på alla fyra och börja ta en liten titt ner på dina händer. Gör cirklar med axlarna för att känna in hur dina handleder mår idag. Det vanligaste när man börjar yoga är oftast att det är tufft för handlederna. För vi är inte vana vid att lägga så mycket vikt på våra händer. Utan de flesta av oss går runt på fötterna största delen av dagen. Så stanna kvar i mitten. Och så flyttar du bak höger hand så den pekar rakt bak mot dina knän. Någonstans rakt under axeln. Spreta på fingrarna. Om det är svårt så gå fram med knäna lite längre fram. Om det känns lätt så backa knäna. Gå jättebra att stanna här. Och för dig som känner att du skulle kunna lyfta din vänstra hand. Ta tag om tummen. Och dra tumavtrycket framåt. Och då kommer du nog med högsta sannolikhet känna en sensation upp i underarmen. Det här med sms-tummarna brukar jag kalla så mycket stelhet i fingertopparna. Som sen skapar spänning upp i nacke och axlar. Trötthet. Och vi till och med kan få spänningshuvudvärk och så. Andas ut skiten genom munnen. Så behöver inte hålla andan här. Utan andas ut så att nervsystemet får en release. Ta ett andetag till. Och sitt sen bak på dina 10 tår. Få jättegärna tårna i golvet. Och gör några mjuka vågor med handleden. Så börja uppmärksamma dina händer. Deras behov. Som sagt, väldigt många av oss är ganska så svaga och stela i händerna. Av bra anledning för att vi inte använder dem så mycket. Så vänster hand bak. Fingertopparna pekar nu bak mot dina fötter och handflatan är rakt ner i golvet. Spreta på fingrarna och om du kan ta tag i den vänstra tummen och dra den fram. Och så fort du släpper den så är det över, så håll kvar i den. Kanske andas ut genom munnen och oftast så känner man att man är stelast om man är höger hand, så är det höger handled. Är man vänster hand så är det vänster handled. Och hela vägen ut här i tumme. Andas ut genom munnen en gång. Det kan bara bli bättre. Mjukt bak på dina 10 tår och gärna mjuka handledskobror, vinkningar. Det här går jättebra att göra vid skrivbordet. Bara att sätta handen eller att jobba med den här rörelsen är också jättefint om det var för svårt att sätta handen ner i golvet. Kom tillbaka på alla fyra. Nu ska vi göra en klassisk global yoga-sekvens. Alla 10 tår i golvet. Vi öppnar upp plantarfascian. Andas in och svanka. Lyft blicken så högt upp mot himlen som du kan. Och andas ut, runda ryggraden och titta mot din navel. Vi gör de här två rörelserna, kallas för katt och ko. Vi svankar och rundar. Lägg nu på andetaget genom näsan. Du kan tänka dig att du gör den här rörelsen i havet. Då andas du in när huvudet är ovanför vattnet. Och andas ut när huvudet är under vattnet. Andas in när huvudet är ovanför vattenytan. Och andas ut när huvudet är under vattenytan. Stanna sen kvar i mitten och lyft knäna 1 centimeter ifrån golvet så att knäna bara surfar ovanför yogamattan. Lägg vikten fram i händerna igen och känna hur du börjar bli varm i dina muskler. Musklerna kramar skelettet. Du börjar hitta in i den här solenergin, vakna energin. Och lyfter långsamt rumpan upp så högt, högt upp du kan. Ha gärna kvar benen böjda. Nästan så att magen skulle vilja lägga sig bak på låren. Och skaka huvudet lite ja, skaka huvudet lite nej. Se till att huvudet är tungt, att du inte spänner nacken. Och börja sedan trampa ut ett
ben i taget. Så fötterna kan bara vara kvar där de är. Att du får trampa igenom vaderna. Känner sensationer kanske i baksida lår. Kanske hela vägen ner i hälsenorna. Och om du har yogat ett tag eller är på den lite mer rörliga sidan, så backa bak dina fötter så att din hund blir längre. Så ju rörligare och starkare du blir, desto längre kommer din hund att vara. Titta sen bak på fötterna, ungefär höftbrett mellan fötterna. Och arbeta aktivt hälarna ner mot golvet. Lyft dina knäskålar och sträck rumpan upp mot taket. Så syftet med den här positionen är att förlänga och sträcka ut ryggraden. Så benen är egentligen sekundärt. Går jättebra att ha böjda ben och fokusera på att lyfta rumpan uppåt bakåt. Vi stannar här i 3 andetag till. En jättefin position för nervsystemet, sänker blodtrycket för att vi är upp och ner. Hjärtat är över hjärnan just nu. Och kom sen mjukt tillbaka ner på alla 4. Om du blev trött i handlederna så kan du vinkla ut händerna och stå i den här positionen med händerna istället för den positionen. Så det är lite snällare mot handlederna att vinkla ut händerna. Så gör det som din kropp behöver. Ifrån alla 4, lyft den högra tummen så högt upp mot himlen som du kan. Och sträck vänster ben rakt bak. Du kan stanna kvar med tårna i golvet eller lyfta foten någon centimeter ifrån underlaget. Ta sedan tag om knäskålen och sträva med pannan mot din knäskål. Sträcker isär, det är en inandning ovanför vattenytan. Och pressar ihop din utandning under vattenytan. Gör det här några gånger. Det är helt okej om det är lite vingligt och fokusera på ditt andetag. Andas ut ihop. Andas in isär. 2 till. Välkomna alla ljud som är i din närhet. Stanna kvar isär. Lyft tummen men sänker ner knät. Och gör nu en stor cirkel med höger hand på yogamattan. Som att du krålade. Så höger arm gör de största cirklarna. Hänger gärna med huvudet. Och detta är en organisk rörelse. Det betyder att den behöver inte se ut på ett visst sätt. Den behöver inte vara så linjär. Letar efter en stretch i höger bröstkorg, höger axel och runt höger lunga. Andas in när armen går upp. Andas ut när armen går ner. Sträck armen hela vägen upp och titta på tummen en gång. Öppna bröstet. Här kommer en rolig övning. Nål och tråd. Höger arm trär som nål och tråd och lägger ner axeln mot golvet. Okej, bra. Gör det 2 gånger till. Andas in, öppna bröstkorgen. Andas ut och stäng bröstkorgen. En till. Andas in och öppna bröstkorgen. Andas ut och stäng bröstkorgen. Och stanna nu i det här stängda, lite knasiga läget. Slappna av i huvudet. Och så lägg dig så bekväm som du kan. Ja, jag vet, det är lite knasigt. Och gunga med höfterna. Det här är fantastiskt för ryggraden. Det är som godis för ryggraden. Svaja med rumpan sida sida. Och sen kanske gunga lite med bröstkorgen om du kan. Att du pressar dig bort ifrån vänster arm. Okej, vi lägger på lite roliga saker för att det är snart i sommarlov för några av oss. Lyft vänster ben upp, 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 så högt upp som du kan komma. Och om du är nyfiken så låt vänster knä pussa vänster armbåge och komma tillbaka upp igen. Gör det några gånger. Så jag har gett många olika alternativ. Gå jättebra att stanna kvar med knät i golvet. Eller fortsätta att leka med de här dynamiska rörelserna. Ett andetag till. Bra. Stanna sen kvar. Ner på alla 4. Och vi är tillbaka där vi började. Andas ut genom munnen en gång. Hundens position. Spreta med fingertopparna. Klicka i dina 10 tår. Lyft rumpan uppåt bakåt. Bröstkorgen strävar bak mot dina lår. Rumpan strävar upp mot taket. Och trampa sen igenom höger och vänster.
ben. Känner sensationerna i baksidan av benen. Se om du ändå kan slappna av i huvudet lite tyngre. Spreta ner fingertopparna i golvet. Och landa sedan i en statisk hund. Vi kallar den för Adho Mukha Svanasana på sanskrit. Hunden som står med ansiktet neråt. Ta ett djupt andetag till här. Strålande. Och kom ner på alla fyra. Så ska vi göra den här rörelsen för ryggraden en gång till, fast på vänster sida. Så ta en titt på händerna. Kom ihåg att du kan vinkla ut dem om det känns för intensivt i handleden. Lyft vänster tumme och sträva höger ben långt bak. Starka magmuskler. Kanske lyft foten från golvet. Det här är en inandning när du sträcker isär. Andas ut när du rundar och kommer nära. Och så gör du här i ditt eget tempo. Expansion, andas in. Kompression, andas ut. Så synkronisera så stor mån som möjligt andetaget och rörelsen. Det gör att din hjärna inte har tid att tänka på någonting annat. Inte ens vara självkritisk. Stanna kvar isär. Sätt bara ner knät i golvet. Vänster hand gör nu stora cirklar. Jag brukar visualisera att det är som en krål i slow motion. Låt din vänstra arm vara tung. Som att den vägde ett ton. Så att du får något motstånd. Låt huvudet hänga som en mogen mango ner mot marken. Nästa gång din vänster hand kommer upp i taket så stanna där. Öppna bröstet lite extra. Och tränål och tråd, axel och öra ner mot golvet. Andas in, öppna bröstet. Andas ut, ner. En gång till. Andas in, öppna. Andas ut och stäng. Stanna kvar ner mot mattan, marken. Lägg dig själv till rätta så gott det går. Det här är enormt för ryggraden. Jag kan verkligen känna det redan. Gunga med höfterna mjukt sida till sida. Slappna av i huvudet. Gå jättebra att stanna här och andas. Så många fördelar för kroppen. Om du vill lyfta höger ben uppåt bakåt, öppna höften något. Och om det finns någon som fortfarande är med så kanske låt höger knä nudda höger armbåge. Det här är en komplex rörelse som jobbar med din koordination och håller din hjärna och kropp synkroniserade och nyfiket ungdomliga. Ja, fint, jättefint. Vi möts nere på alla fyra. Ta din tid på dig. Andas ut genom munnen en gång. Och lyfter igen till hundens position. Adho Mukha Svanasana. Ta 2-3 djupa andetag. Och vandra sen med fötterna till mitten av din yogamatta eller där du befinner dig. Böj på båda benen och sträck fingertopparna så långt fram som du kan. Låt knäna komma nära dina armhålor. Och vissa av er kan komma med rumpan nästan hela vägen ner mot golvet. Och då märker du att knäna passar perfekt in i dina armhålor. Detta är squat, huksittande och på sanskrit så heter den malasana. Och här helt kan jag sitta lite som en bajskorv. Så inte på gymmet, vi ska inte ta några stora vikter. Utan det här är en djupt avslappnande och återhämtande position för vår ryggrad egentligen. Håll fingertopparna kvar i golvet så ska vi pumpa lungorna i baksidan av kroppen. Sträck båda benen så rakt du kan, andas in. Böj båda benen, andas ut. Gör det 3-4 gånger till. Andas in, huvudet tungt. Andas ut, rumpan tung. Det är som en gungbräda i slow motion. Andas in, huvudet tungt. Andas ut, rumpan tung.
Det här är enormt bra för matsmältningen. En gång till. Andas in. Andas ut. Och så stanna kvar där nere. Pressa ut knäna utåt sidorna. Hälarna måste inte vara i golvet. Det är helt okej om de inte kommer ner just nu. Sätt händerna framför bröstet och pressa knäna utåt sidan med hjälp av dina armbågar. Jobba med rörligheten i insida lår. Hela kroppen i princip. Om du inte är hela vägen ner så som jag visar nu så går det jättebra att vara här uppe. Så lyssna på din kropp, anpassa, se möjligheterna istället för begränsningarna. Var du än befinner dig nu så pressar du istället ut knäna med hjälp av musklerna. Så inga armbågar. Pressa ut dina knän så mycket som du kan utåt sidorna. Var du än befinner dig nu, lyft upp din rumpa cirka 5 cm och håll där. Fortsätt pressa knäna utåt sidan. Och om du känner en jobbig sensation så betyder det att du gör rätt. Så just nu tränar vi upp styrkan i vår svagaste punkt. Lyft upp 2 cm till så att du känner att jag skulle bara vilja ställa mig upp eller jag skulle bara vilja sätta mig djupare ner. Så det där, den letar vi efter. Ett andetag till. Och kom hela vägen upp till ståendes. Vi ska jobba med en solhälsning. En klassisk global yoga solhälsning. Lite långsammare. Så vi möts stående, Tadasana, bergspositionen, höftbrett mellan fötterna, mjuka knän. Svep armarna upp, valfritt sätt andas in och rulla hela vägen ner till mattan, andas ut. Kliv med höger fot långt bak och sätt ner det bak i knät i golvet. Vi kallar det här för feminine lunge. Så antingen kan du stanna med händerna på knät eller så sveper du armarna som att du tar av dig pyjamasen. Nattens stelhet. Öppna bröstet. Du kan andas ut genom munnen. Leta efter en stretch i framsidan av höften. Ett andetag till. Landa med händerna i golvet och vi möts i hundens position som du nu kan. Rumpan upp. Huvudet ner. Rulla fram till en planka. Och på valfritt sätt, på knä eller på tå, ta dig med en armhävning ner på golvet. Ligg hela vägen ner. Öppna upp fingertopparna lite bredare. Lyft axlarna från golvet. Kobra. Vi gör det 3 gånger. Lyft bröstet, andas in. Kom tillbaka ner, andas ut. Lyssna på din ryggrad. Andas in. Lyft bröstet upp. Andas ut, mjukt ner. En sista omgång. Andas in. Bhujangasana. Kommer till hundens position. Andas ut. Lyft höger fot uppåt bakåt. Så högt som du kan. Och ta höger knä mot pannan. Landa med foten mellan händerna. Om den inte kommer hela vägen fram. Ta tag bakom baden. Hjälp foten fram. Sätt ner det bakre knät. Armarna upp. Andas in. Maskulin lunge. Vi ligger på en twist här. Händerna till bröstet. Och ta den vänstra armbågen mot ditt högra knä. Och så lyfta bröstet och slappna av i nacken. Det finns en stolthet och en avslappning i kroppen på samma gång. Och rikta ditt andetag längs med ryggraden som att du nyfiket vandrade längs din egna ryggrad. Blicken sen ner i golvet. Armarna tillbaka upp till taket. Vi landar i en framåtfällning. Händerna ner. Skaka foten fram, skaka huvudet och rulla hela vägen upp. Och direkt kommer ner andra sidan. Kom hela vägen ner i golvet. Vänster ben långt bak, andas in. Släpp mjukt ner knät, andas ut. Feminin lunge. Så inom global yoga brukar vi prata om feminin och maskulin lunge. Så feminin betyder att höften går fram. Så feminin lunge jobbar på höftböjaren, fasciastråket i hela framsidan av höften. Och målet är att komma så djupt framåt, neråt som möjligt. Samtidigt som hjärtat går uppåt, bakåt. Andas ut, vi möts i hundens position. Händerna ner, rumpan upp, kliver bak. Planka, andas in. Ta dig ner i golvet med integritet. Andas ut. 3 kobror. Justera händerna så det känns bra för dig. Och du väljer själv högt
Eller hur lågt du är intresserad av att flöda. Kobror har framförallt en lång, stark kropp bakom sig. Så fokusera på benen, sätet, en bra hundens position. Adho Mukha Svanasana. Lyfter vänster fot uppåt bakåt, andas i. Knät mot pannan och foten mellan händerna så långt fram som du kan. Och det här är maskulin lunge. Och skillnaden som ni ser är att jag vill inte gå så långt fram, utan höften är istället i linje med knät. Aktivt säte, och det gör att jag kommer åt framsida lår lite djupare. Sveper armarna upp, andas in. Händerna till bröstet för en twist, andas ut. Höger armbåge mot vänster knä. Så rotationer är någonting som många av oss inte gör medvetet så ofta i vår träning eller ens i vardagen. Där då brukar vi kanske bara rotera med nacken. Så rotationer är fantastiska yogapositioner att fokusera lite extra på om man till exempel ofta blir trött i ryggen. Ett andetag till. Blicken ner i golvet, sveper armarna upp, andas in. Och den här gången kliver vi istället till malasana. Var det här huksittande squat. Så knäna pressar ut åt sidan. Och från den här positionen, sträck armarna fram. Med eller utan hjälp av händerna. Kom ner och sitt. Navasana, båtens position. Du kan ha händerna bakom knäna om du vill. Du kan sträcka armarna fram. Benen kan vara raka eller böjda. Ska vi till halvbåt. Arda betyder halv på sanskrit. Arda Navasana, länd ryggen ner i golvet. Navasana, lyfter tillbaka upp. Okej, vi har tre sådana. Med eller utan händer. Böjda eller raka ben. Arda Navasana, halv. Navasana, båt. Två till. Arda Navasana, andas in. Navasana, andas ut. Sista gången. Arda Navasana, andas in. Navasana, andas ut. Så landa med fötterna i golvet. Sträck vänster ben rakt. Och krama höger knä mot dig. Sätt höger foten över ditt vänstra ben för en sittande twist. Börja med att krama ditt högra knä. Flexa foten på vänster benet så att det har som Tadasana, bergspositionen. En stadig riktning. Sträcker sedan vänstra arm upp så att du blir längre och krama det högra knät. Gör en stor cirkel med höger hand och landa med handen någonstans bakom dig. Slut gärna ögonen. Och så lägg ditt fokus ner i höger sittben, höger rumpa. Och bli lite tyngre där. Låt det vara en lång, lång linje av medvetenhet från ditt sittben upp till toppen av huvudet. Och medan du andas, skanna igenom om det finns någonstans där du överarbetar. Finns det någonstans där du inte är medveten om att du spänner dig? Och skulle du kunna andas ett andetag lite djupare? Kom fram med blicken och gör en mjuk mottvist åt andra hållet. Sträcker höger benet fram och ser vi samma position på andra sidan, en sittande twist. Vänster ben in och höger ben rakt. Flytta vänster foten utanför. Krama vänster knä. Höger arm ger dig riktning, stolthet, längd. Krama det vänstra knät. Stor cirkel lilla jag gör i vänster arm så att ge mig den här potentialen, riktningen, rymden. Och huvudet är helt sekundärt. Så vi har absolut mest rotation i nacken och vi har minst rotation i bröstryggen av naturliga skäl. Det är helt okej. Men strunta i nacken. Låt huvudet slappna av, hakan i linje med bröstet. Slut ögonen. Lägg din uppmärksamhet ner i vänster sittben, vänster rumpa. Lägg lite mer vikt där. Väx upp ifrån den.
andas från sittben till toppen av huvudet med ditt medvetande. God morgon, god morgon, god morgon. Mjukt, titta fram. Gör en mot twist, andas ut. Kommer hela vägen fram, sträcker båda benen fram. Och vi ska artikulera ner till liggandes. Böj benen, om du är på en yogamatta, sitt ganska långt fram så att du har utrymme bak. Kota för kota, som att du var intresserad av att stämpla yogamattan med din ryggrad. En halv brygga. Varma in med fötterna nästan så att du skulle kunna kittla dina hälar. Varma in med skulderbladen, brösta upp. Pressa ner fötterna och lyft rumpan, höfterna. Kanske varma in med skulderbladen lite till. Och fortsätt att andas. Den här positionen är en fjärdedel av ett hjul. Så om du delar en cirkel i fyra delar så skulle en av de delarna vara samma bild som dina knän till dina axlar. Fortsätt öppna framsidan av kroppen. Stärker sätet, stärker benen, stärker ryggen. Ett andetag till. Sträck armarna bakom dig som att du låg på en sträckbänk. Och samma sak fast från andra hållet av ryggraden. Kota för kota. Stämpla golvet, yogamattan, underlaget. Hela vägen ner. Om ländryggen är trött så kan du ha kvar fötterna i golvet. Vila knäna mot varandra. Om det finns en längtan efter att sträcka ut benen kan du göra det. Landa med händerna mot din kropp. Andas in, låt magen lyftas mot taket. Andas ut, låt magen sjunka tillbaka. Vandra in med dina skulderblad ner i fickorna. Och låt handflatorna ligga öppet upp mot taket, himlen. Pressa ner dina hälar i golvet. Lyft rumpan och skopa svanskotan. Och lägg ner sätet igen. Dra hakan mjukt mot bröstkorgen som att någon drog dig i nackhåren. Lyft bröstet något som att du var inspirerad. Och låt den inspirationen ligga kvar som en liten nyfiken nos. Medan resten av kroppen blir tyngre och tyngre. Badar i näringen av de positioner, de andetag som du under de senaste 40 minuterna har badat i. Man bara lägger märke till tankarna. Om det var någonting som du tyckte var svårt eller som du inte förstod eller som var utmanande. Bara låt de tankarna passera som vita moln på en klarblå himmel i alla människor. Låt det vara. Låt det vara. Landa istället med din uppmärksamhet bakom bröstbenet. Och där inne i solen. Där bakom molnen finns det alltid en klarblå himmel att vila din uppmärksamhet mot. Shavasana, död mans ställning. Symbolen där kroppen är i positionen. Den position som vi alla en dag kommer att landa i. Position
positionen där vi släpper taget. Så det är också i den här positionen där allting kan födas på nytt. Så när du nu alldeles strax rullar över till din högra sida, så vet du att det är tabula rasa, blank sida. Där alla tankar kan vara nya, alla känslor nya, sinnet öppet. Nyfiken. Så vi över till din högra sida så att hjärtat får ligga över. Och i din egen takt tar du upp till stiftande. Och att du kan sätta dig i en för dig bekväm position. Om du har haft kameran avstängd så får du gärna sitta på den. Så att vi kan få, vi som är här via Zoom kan få avsluta tillsammans. Och vi kan gnugga händerna mot varandra, ta ett djupt andetag in. Håll andan, gnugga. Och lägg händerna på kroppen, andas ut. Ödmjukhet, tacksamhet. Namaste. Önskar er en lekfull, mjuk och stark dag och sommar. Stort tack!